Hej, Lennart Matakainen här. Sverige har ju aldrig varit tryggare. Senaste tiden har jag pratat med föräldrar framför allt och ungdomar. I orter där jag själv har bott, växt upp. Sundbyberg, Solna, Nacka, Fruängen. Där omtalas det nu att de unga blir rånade på mobiltelefoner och annat av gäng. Och tjejerna funderar mer och mer på hur, om de ska våga gå ut. De måste gå ut i klädda på ett annat sätt. Ha smidiga skor, självförsvarssprayer. Hela tiden det här oron och säkerhetstänket är någonting som sprider sig. Och som sagt var, Sverige har ju aldrig varit tryggare påstås det. Men oavsett vad man säger så är det ju så att vi som har varit och växt upp och betraktat och jobbat i samhället ser naturligtvis att trenden bara blir värre och värre. Det var bättre förr, säger många. Och andra förnekar att det var bättre förr. Många står och försvarar det här och säger att våldtäkter och rån alltid har skett. Självklart har det gjort det, men inte den magnitud det är nu. Plus otryggheten framförallt bland unga och pensionärer är mycket, mycket ökning. Och det här är en utveckling som är progressiv. Och polisen tappar ju folk och det är färre och färre som söker in på högskola. Och det är ett mindre attraktivt yrke, dåligt betalt och framförallt att våldet och risken att skada sig eller till och med döda som polis gör ju att folk kanske inte väljer det yrket. Vi vill ju beskriva hur samhället ser ut, väldigt samhällsaktuellt och besatthetens inferno som presenteras i den här videon är ju ett sätt att beskriva gängkriminaliteten, polisens omorganisation, demontering och framförallt behovet av att hämnas. Frågeställningen är, vad är den största ondskan? Är det de unga som blir utsatta och ansatta som barn eller är det när de slår tillbaka mot samhället? Och vad är föräldraansvaret? Var ligger det någonstans? Som det har sagts tidigare så har jag berättat om socialchefer som förtvivlat och sagt att föräldrar har abdikerat. Jag har hört lärare och rektorer säga detsamma. Och det handlar väldigt mycket om att återställa föräldrarnas ansvar. Det är de som är medskyldiga till när deras barn begår brott. Det kan de inte abdikera ifrån för att grundpräglingarna, det man växer upp i, kommer från föräldrarna. Och det krävs ett helt nytt tänk och det är den debatten jag och Rickard Karlsson vill föra. Och hjälp oss gärna genom att antingen köpa den fysiska boken. Den är mycket spännande, fått höga betyg på bland annat Bokus Adlibris. Finns också som ljudbok på Storytel, Nextory och BookBeat. Och när vi skriver så skriver vi om det som är samhällsaktuellt och i uppföljaren till den här kriminalromanen som är fristående, man kan läsa dem bara en för sig, så kommer vi att beskriva det upptrappade våldet och även terrorn som kan drabba oss. Tack för att du har lyssnat, jag önskar dig en spännande dag men också att vi kommunicerar, ser varann, hör varann och bekräftar varandra i dem vi är. Och framförallt inte ryggar för att lyfta det som vi anser och upplever är otryggt. Tack, hej!